Ordet Millie. Det er hederspris til Segrandes hest, eier og kjørsvenn, og kilometertid på vinneren var 31,7. Johan Östre, om du ställer dig till höger om mig så får kameran med dig på bild också. En överraskad ägarinna, uppfödare och tränare är hon, Vibeke Trondsen. Hur överraskad är du? Nej, jag var väl inte så väldigt bra, så vi måste fram med någon ny balansering och pröva få det till. Och virka bättre i prövestarten efter den första varmingen och var lite bättre i prövestarten till löpet. Så ja, lite överraskad är jag, men jag har väl slitit mycket med gången och det fungerar i alla fall lite bättre i alla fall i löpet. Underkant 31 000, vad tänkte du i det läget? Nej, det är liksom köra sånne, så är det väl inte så mycket att tänka på andra än den du sitter och kör, att man glömmer lite vad de andra är och köra lite på och komma runt i trav, och den här har tränat hela livet och är stark och bra, så ja, det blev väldigt fort, men det gick ju helvis. Vad tänkte du den när Mjölner kom upp i rygg 500-600 meter kvar? Den vet jag väldigt god, det är en bra treårshopp som är väldigt bra, så det är klart jag tänkte mina tankar då, men det hade gått så pass fort första 1000 för den sin del och att ja, det hållt akkurat. Gratulerar. Tack för det. Och här kommer tränaren som tydligen har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb. Och uppfödare till hästen är det också. Hur har karriären varit hittills? 8 starter och aldrig bland de 3, men idag var det vinst. Ja, nej, det är helt otroligt. Jag är helt chockerad själv. Vad hade du för förhoppningar innan loppet? Hopp om ett grejt löp. För att hon är... ja, hon är lat egentligen. Men idag så men jag har tränat massor i vinter. Jag hoppas om att ja, kunna få en god placering. Och det har nog virkat. Ingen start i september, vad har hänt innan det? Bara tränt. Prövde att få till att ta i och ville gå. För hon egentligen är lat. Berätta vem du är då och håller du till i Norge någonstans? Jag håller till ja, någon mil norr för Oslo. Driver med ja, jag har bara henne. Vad gör du annars när du inte tränar häst? Då jobbar jag som väktare. Ja. Blir det någon fira ikväll då? Ja, det blir en tur hem och ja, nej, det blir inte någon firing, men vi kan i alla fall synge på väg hem. Ingen champagne på kylning. Nej, det har vi inte. Grattis. Tack ska du ha. Vibeke Trondsen inleder Olle Johan Östre. Kuskare tillsammans med Arverud BET som är en liten överraskelse i den första avdelningen. Eller i dagens första lopp ska vi väl säga. Lifetime promises.
Og vi har plasseringer og tider lopp 1. Vinnare nummer